1923 eller nummer 3, surat. Antag att du har vunnit en stor summa pengar och vill ge bort en miljon kronor. Du beslutar att dela ut en 100-kronorssedel varje minut, 8 timmar per dag. Hur många dagar räcker miljonen? Och om ni inte har förstått det första gången, man måste läsa en gång till. Läsa många gånger, 10 gånger om det krävs så. Inte att ge upp. Och sen ni ska planera. Ni planerar genom att rita eller ja, jag skriver istället. Jag har 1 miljon kronor. Och jag ska dela ut 100 kronor. Så jag måste veta hur många 100 kronor behöver jag. Så om jag delar den med 100 så får jag 10 000 sedlar som är 100 kronor. Och det skulle jag, vad skulle vi säga? Så även jag måste läsa en gång till. Varje minut 8 timmar per dag. Så vi skulle väl räkna det också. För 8 timmar är samma sak som 8 multiplicerar med 60 och vi har 480 minuter. Så vi ska titta nu per dag då. Ska vi titta nu hur många sedlar och hur lång tid för dig att dela ut 10 000 sedlar. Så vi ska använda min räknare. Det behöver vi också. Så har vi 10 000 dividerat med 480. Det surrar 28,8 och frågan är hur många dagar? Så ungefär. Vad säger ungefär 21 dagar behöver du för att kunna dela ut hela den. Är det rimligt? Kan vi väl göra. Tar 21. 21 multiplicerar med 480. Och sen multiplicerar med 100. Så hoppas jag att du är närmast 1 miljon.